fantastiskt att vara här. Det är faktiskt första gången som jag spelar här på Skansen. Jag har gjort tv här såklart, men inte aldrig giggat här. Är allt okej med er? Det är en liten speciell turné som vi är ute på den här gången. Det är första gången som jag... Fan, jag har skrivit låtar över 40 år, det är inte klokt. Att den här människan inte kan skaffa sig ett riktigt jobb. Jag tänkte spela låtar från Gyllene Tider, från Roxette och från mina solplattor på nationen. Så har det blivit. Det funkar ganska bra faktiskt, så hoppas ni är med på det. Just nu blir det lite Gyllene Tider en liten stund.